så där. Hallå, hallå. Nu är det dags för en liten sväng. En kort sväng och vi ska... Ja, vi körde hem bilen igår så att... Vi står ju lite grann nu på Mejerfreds camping. Fram till... till och med midsommar. Och så gör vi eventuellt några små turer runt omkring innan semestern. Sen drar vi på 6 veckor. Det blir kul. Men så nu ska vi ta och göra ordning lite grann på utsidan. När vi köpte bilen så la vi... Ja, det hette väl någon form av glasbehandling. Lite oklart det exakta namnet. Så någon form av lackskydd. Ja, min kompis. Hej, hej. Lackskydd i alla fall. Och det, ja, man kan väl säga att det var med berömd godkänt. Bilen har varit extremt lättvättad. Bälte. Bra pryl. Ja. Glömmer det jämt, vet inte varför. Titta där, just så. Här har vi lilla Stallholmen. Stallholmens bron förresten. Jättefint. Mellan. Ja, lackskydd. Vi la det, ja det är ju typ ett år sedan då. Ganska precis nu. Och sen ska man göra någon återbehandling en gång per år. Så att det blir bra att göra det nu då. Det blir bilen väldigt blank och fin. Lagom till semestern och lättvättad. Jag har nog inte haft något tvättmedel tror jag någon gång, utan det räcker med att spola med vatten. Extremt bra. Konstigt heter det. Men jag återkommer väl när vi närmar oss Södertälje. Ska vi lasta ut motorcykeln. Fara hem med den. Och hej då. På återseende. Ja, då är vi i Södertälje. Sladdar omkring. Det börjar bli rusningstrafik här. Klockan 10:04. Ja, det är som det. Oj jävlar, där kommer en blomkruka. Tror att det är plast. Jösses Amalia. Fingrar man till lite. Jag som har kört så försiktigt. Tycker jag. Ja. Det kommer nog bli regn. Jösses som sagt. Och jag ska åka motorcykel. Det blir ju... mysigt. Ja, ja. Här har vi TC på höger sida. Skönt för det här gjort. Och var ställer vi den här då? Ska jag tänka till lite. Släpper ner baken på bilen. Så vi kan få ut motorcykeln. Nu så. Ska vi se om vi får ut den här utan att kvadda allting. Oj. Andra gången vi gör det här. Eller ja, inte första gången varje gång. Man ändrar ju lite grann vart efter. Så. Så vi får fjol på det här. Så. Bromsen ur.
Oh, ja. Ja, det gick ju faktiskt hyfsat. Ingen dog. Måste nog göra något bättre system. Eller bättre ramp. Den här köpte jag på Excelmoto. Det är egentligen två ramper, men jag skruvar ihop dem. Att de sitter ihop. Men det där får vi nog utveckla lite bättre. Jag är lite sugen på... Oj, det finns! En släpkärra som heter Wheely, tror jag den heter. Något franskt, tror jag. Ja. Den är man lite sugen på. Ja, där var det ju ganska bra. Så. Och sen ska vi ha... lite sånt här jox, en styck hjälm, så hej, och en halvskit motorcykeljacka. Så, handskar har vi här i, tror jag. Inte. Här i kanske. Inte. Fan är de då? Jo, de är här. Så där, handskar. Hjälm. Nycklar har vi där. Nyckeln ska in där. Telefonhjälm ringer. Hej. Jag håller på att ställa in husbilen, så jag har inte riktigt tid att prata med dig. Hej. Ja. Ja. Ja, jag måste ju ta åktornet bara så jag kommer härifrån. Men frågan är om inte du borde parkera. För att vi kommer komma en lastbil som vi inte riktigt har säkra på. Ja, det var dags att hämta bilen efter lackbehandlingen. Jag får väl säga att det var bra. Till och med däcken är rena. Länken är ju fint. Jag tror det är som så att det kostar 1500 per återbesök eller per år då, helt enkelt. Det är 5 år då. Sen får man göra en helt ny behandling. Man kan väl säkert göra som man vill. Man kan väl fortsätta med den här. Jag vet inte. Nej, det ser jättebra ut. Fanns det någon sån här liten trädgrensmärke på den här sidan, på det svarta? Nej, det är ju helt borta. Helt galet. Ja, de vet hur man gör. Helt klart. Ja, jättekul. Så nu är det bara att åka hem. Börja packa. Ut och åka. Superschysst. Här inne är det lite att göra också. Ja, ja. Härligt, härligt. Jag far hem.